passning bort mot Hernandez från Turan. Prem. Ja, skottläge för Hernandez och den tar i stolpen. Michel Hernandez. Man vill mer än att åka hem med ett fint resultat. Kommer läge, skottläge och där kommer också målet. Och då är det Rodin de Prem som nyper till med högen. Vi har matchens första mål och det är hemmalaget som... Bra för dagens match och välkomna in nummer 14, Joel Berhane. Dagens matchkonsor, let's go by bus. Här då har ett jätteläge för gästerna och det är ju ett väldigt bra läge. För Keon King. Hudiksvall. Långt ut. Det är senare som. Och så boxas bollen i ribban. Utav Jakob Kindberg.